De går till val i 40 kommuner i höst. Är de demokrater? Och här firar man Hitlers födelsedag. För första gången demonstrerar nazister öppet i det gamla DDR. Ja, förföljelser, hot och telefonterror mot oliktänkande, det är ju något man brukar förknippa med diktaturländer eller maffiametoder. Men det är ett faktum att ett flertal personer i Sverige tvingas leva med den sortens trakasserier, i vissa fall i åratal. En del gör anmälningar till polisen, andra gör det inte, för polisen har ändå inte resurser att spåra och sätta fast de skyldiga. De som drabbas är ofta sådana som öppet engagerat sig mot rasism och främlingsfientlighet. Och förövarna, de hör ofta hemma på den yttersta högerkanten i starkt nationalistiska eller nazistiska grupper och partier. Ibland har hatet också riktat sig mot homosexuella och då med förödande konsekvenser. En 35-årig man avled igår efter att ha blivit överfallen och knivhuggen i Göteborg under natten mellan lördag och söndag. Mannen hade fått minst 7 knivhugg i ryggen. Ja, Geigert. Du ska packa dig jävligt noga. Du kommer inte att leva många dagar till. Vi ska bränna dig, ditt jävla judesvin. Fy fan, ditt äckliga lilla judesvin. Passa dig, Hagge. Vi vet att du heter Harry Johansson. Vi vet var du bor också. Vi ska komma och döda dig. Det här är en mångsidig man. Dels är han väl då en av de där som dömdes i samband med rättegången med mot NRP. Och dels är han tydligen partiledare numera för Sverigedemokraterna. För jag såg honom i Aschbergs program. Aktad partiledare. Han har ju också erkänt hot mot dig. Ja, tydligen ja. Jaha. Så han har tydligen bytt parti. Mm. Men, ja. Jag tror inte jag ska rösta på honom. När börjar de här hoten mot dig? Ja, det har ju förekommit i många... många omgångar kan man säga. Det började egentligen redan på 70-talet, för jag gjorde någon intervju i tv med partiledaren för NRP, Assar Rorilsson i Strängnäs, och hans hustru Vera och deras son Rommel. Han var bara 4-5 år då. Så han sa väl inte så mycket. Men efter det var det en mycket hetsk stämning. Vilka uttryck har de här hoten tagit sig? Ja, i den stora omgången som skedde då i mitten på 80-talet så var det, började det med att det var en demonstration i Folkets hus, utanför Folkets hus i Göteborg, som jag deltog i. Som mycket passiv åskådare faktiskt, men eftersom jag tydligen var känd och igenkänd så kom jag på bild i tidningarna och då startade en väldigt långvarig kampanj. Dels med telefonhot av olika slag. Och sen en mycket variationsrik flora av beställningar av varor. Kristallkronor,
cyklar, tv-apparater, vattensängar och gud vet allt som strömmade in till godsmagasinen i Göteborg. Och ja, alla varianter. Men det här är ju, det är ju riktiga dödshot som du får. Blir du inte rädd? Jo, tidvis var det naturligtvis, är det väldigt obehagligt. Och det gjordes ju polisanmälan. Och nu har ju polisen väldigt ont om resurser. Personella. Våldsspaningen Bagge. Du, nu har jag en hård med journalister omkring mig. Kan du ringa om en kvart? Mm, hej. Här har vi det. De begravningsburen som ni letar efter. Jag ska till en spanare för att hitta dessa handlingar. Här är förberedd på din död. Mm. Ja, det var den vi letade. Mm. Förberedd på din död. Börja planera nu, annars kommer du till helvete. Den låg väl runt hörnet också, eller hur din var gamla, ja, ja, din gamla hora. Du har mindre än 3 månader kvar att leva, sen är det slut. Då kommer maskarna krypa genom dina ben. Det finns ju en del som blir mycket rädda när de får otäcka brev. Och när de får brev med avföring och sådant. Det har ju förekommit, som du vet. Ja. Vad kan ni göra då? Ja, möjligheterna till beskydd, som jag sa tidigare, de är utomordentligt små. Exempelvis enskilda som fick massor med hot i anledning av Gulfkrisen. Det har vi ingen möjlighet att hjälpa till med. Nej. Möjligtvis försöka lugna lite, men det är sällan vi lyckas med det. Jag har ju haft en del att de har stuckit hål på, eller satt spikar i bilen, i hjuldäcken, så att luften har gått ur. Det gjorde de en tid ganska ofta. Det var inte så trevligt. Och så är det, som jag har nämnt för dig, en person som idogt skickar pengar till Sverigedemokraterna. Nu, allt eftersom jag har skrivit. När du skriver någonting i tidningen, då skickar han pengar till Sverigedemokraterna. Ja, och ibland har han tydligen inte pengar. Så då meddelar han att pengarna ska snart komma. Han skickar inte pengar till mig, men han skickar postkvittot för att han har sänt in pengar. De har ju också en underlig, ett underligt uppförande. De anmäler till exempel mig till golfspel. Jag har aldrig tagit en golfklubba. Och de anmäler mig till alla möjliga att jag ska, vad jag ska göra. De har dessutom en gång anmält mig till psykvård. Så att då ringde en stackars sköterska och sa att nu var jag välkommen. Berätta vad som hände här i september. Ja, det var på kvällen hade vi varit inne i stan och hälsat på några goda vänner som är från Iran. Och vi hade ätit middag där och kom hem ungefär 00:30 på natten då, söndagnatten. Eller natten till söndagen. Och på morgonen då när vi kom ner i köket, klockan var väl 9:30 så där, så tittar Christer då ut genom köksfönstret här och ser då den här bilen och den bilen som då är fullklottrade.
Och han gick ut och tittade och då stod det BSS med stora bokstäver här och så stod det NRP. Sen stod det BSS runt om på alla sidorna med röd spray. Och den här bilen stod det då död med blåa bokstäver och sen var det klottrat runt hela den. Och när han då vänder sig om och ska gå in så ser han då att uthuset här är målat då med BSS på en 4 gånger tror man sprayat. Och sedan då bostadshuset så stod det BSS med stora bokstäver runt om. Och sen stod det snutjävel längst ner och Christer arbetar alltså som polis i Stockholm. Var det här någonting som var väl planerat tror du? Ja, det verkar ju så. Eftersom jag då är den som har blivit utsatt för det så har jag ju också fått ta del av en del. Och det har ju också stått då klart att man har alltså diskuterat det här under en längre period på en arbetsplats. Och där man då har sagt att man på något sätt skulle försöka då tysta fusker. Få tyst på mig då därför att man tycker inte om mitt sätt att vara engagerad. Jag har ju uttalat mig en del och skrivit insändare och sådant när det gäller invandrar- och flyktingpolitiken i Sverige. Men är du särskilt radikal i flyktingfrågor? Är det därför? Jag vet inte vad det är egentligen. För jag tror om de verkligen läste vad jag skrev så tror inte jag personligen att de skulle kunna ha så mycket emot det. Va? Utan jag tror skillnaden kanske är då mot andra är det att jag verkligen säger någonting och skriver någonting. För det här är ett sådant ämne som är så känsligt så att det är många politiker som överhuvudtaget inte vill beröra det. Ja, Sverigedemokraterna heter alltså ett litet nationalistiskt parti med några år på nacken som nu tänker ställa upp till val i 40 kommuner, har det sagts mig. Och Anders Klarström, du är partiets ledare. Ett av era viktigaste krav är ju att invandringen ska begränsas. Men sådana här metoder som vi såg i reportaget tar ni avstånd ifrån, åtminstone i partiprogrammet, eller hur? Vi tar avstånd från dem. Vi ser dem som ett utslag för det hårdnande klimat som vi ser allt mer och mer i Sverige och som är väldigt beklagligt. Som vi också ser som ett resultat av att man har lagt sordin, man har lagt lock på debatten. Ni tar här upp en massa, som jag håller med om, tragiska händelser där människor som då förespråkar invandringen trakasseras. Men man skulle kunna gjort ett reportage som skulle varit minst 10 gånger så långt om nationalister och motståndare mot den här invandringspolitiken som har drabbats av förföljelser också. Det ska man ta poängen glömma. Med just det här reportaget är ju att det delvis handlar om dig. Eftersom du är en av dem som ringde och hotade Hagge Geigert till livet. Det stämmer inte. Jag har inte hotat Hagge Geigert till livet. Jag dömdes, men, det är riktigt. Det är ja, du det är dömdes inte för det vet jag. Men du har i förundersökning erkänt att du har ringt och hotat Hagge Geigert till livet. Det var under en förundersökning jag ska säga att jag var bekant med en person som var medlem där. Själv, det är möjligt att jag under någon fest kan ha varit med på något samtal. Det är möjligt att jag kan ha varit. Och, det men kan du, man då måste jag få lov att tala om vad du har sagt. Eftersom det här är ett protokoll som du själv har godkänt och skrivit under på i polisförhör. Så säger du ju att Klarström medger att han åtminstone vid ett tillfälle har ringt upp och hotat Hagge Geigert. Talat in ett meddelande på hans telefonsvarare. Och att du har sagt någonting i stil med vi ska döda dig. Och du kommer också ihåg vid det här tillfället att du använde namnet Harry Johansson. Ja. Så att du har gjort det, det är väl ovedersägligt? Ja, det var ett antal anklagelser som kom fram här i sammanhanget. Och jag fick men det här är ingen anklagelse, det är ett erkännande. Jag fick veta att om jag erkände alltså skulle jag få en lindrigare straffpåföljd. Vill du hävda att du har erkänt något som du inte har gjort alltså? Jag vill hävda att det kan hända att det har förekommit att jag under något samtal kan ha ringt och sagt någonting. Mm. Däremot om det har varit ett direkt uttalat hot. Jag uppfattar inte på det viset att jag har uttalat något hot. Därför kan jag inte annat än i ärlighetens namn neka till att så har varit fallet. Som jag såg det så tyckte jag i och för sig, jag var väldigt arg på Hagge i den här situationen. Jag tycker att han är mycket trevlig underhållare och så, men det måste man hålla isär från den roll han ändå spelar under 80-talet. Mm. När han hetsar en större grupp, en pöbelhop mot en liten extremistgrupp. Och jag säger som Rousseau att jag avskyr dina åsikter, men jag är beredd att med mitt liv försvara din rättighet och säga dessa. Mm. Den ställningen du tar dig också rätten att ringa och hota honom till livet. Nej, alltså. Den rätten kan man inte ta sig. Om Du gjorde det. Och dessutom är du alltså dömd för stöld, skadegörelse och medhjälp till falskt larm.
Nu undrar jag hur det gagnar ditt parti att du har den här bakgrunden. Jag skulle vilja säga så här att det är tur för er att ni har valt ut Sverigedemokraterna idag. Därför skulle ni valt något etablerat parti. Då skulle ni kunna ha gjort ett program som varit minst 5 gånger för långt. Om ni ska ta upp kriminella, vi har moderat i Malmö som har gjort sig skyldig till bankrån exempelvis. Jag tror du vinner på att svara för dig själv och inte för någon annan. Nej, men jag tar bara upp anledningen till att ni vill smutskasta oss 5 månader före valet. För ni ser att vad vi går ut med, det är vad de flesta vanliga svenska innerst inne tänker och tycker. Då är det inte så roligt. Då gäller det att lägga sordin och lägga rökridåer. Då ska man måla upp en skräckbild och skrämma människor. Men människor tror jag inte skräms så mycket, för de ser trots allt sanningen att man kan, om man vill, vinkla sanningen. Om man vill ljuga och överdriva, då kan man dra ihop historier som passar ens syfte. Och lite grann är det så som ni säger. Däremot, jag nekar inte i sak till att jag blivit dömd i rättegång. Nej, att jag har deltagit i vissa saker som var tråkiga, och det var i min ungdomsdagar kan man säga, så gammal i och för sig nu. Men trots allt, det var under alkohol och sådär, då gjordes vissa saker som var tråkiga. Jag själv hade inga sympatier direkt för det partiet, men jag såg att de blev illa behandlade och fick som demokrat. Jag anser att vi som står för demokratin, vi som står för de goda krafterna i samhället, vi får inte förfalla till samma ödesdigra metoder som totalitära ideologier står för. Och det var fel. Det kan att du står för de goda krafterna, det är någonting du efterkonstruerar nu. För det är alltså ett faktum att du har hotat till livet. Det är också ett faktum att du var medlem i Nordiska rikspartiet. Det är absolut inget faktum. Vi ska gå vidare nu och säga som så här, att Sverigedemokraterna har alltså på några år byggt upp lokalföreningar på en lång rad platser runt om i landet. Och nu förbereder de valrörelsen, och gemensamt för alla är kravet på kraftigt begränsad invandring. Vi ska besöka Norrköping och Dals-Ed, men först i reportaget har vi bilder från ett möte i Stockholm tagna av Sverigedemokraterna själva. Eller aldrig kan skutan vändas rätt. Men det är ingen annan som kan göra det åt oss. Det är vi själva som ska göra det, ni och jag. Men hur är det egentligen med viljan egentligen? Har ni också tröttnat på massinvandringen? Ja! Har ni tröttnat på svekfulla politiker som bara sviker? Ja! Ska vi alla arbeta stenhårt så att Sverigedemokraterna kommer i riksdagen 1991? Sverigedemokraterna finns nu i över 40 kommuner. Norrköping är en av de orter vi satsar stenhårt på för att komma in i kommunalfullmäktige i höst. Sara Loprini. Till exempel här är trafiken som var i innerstan, det måste vi få bort på något sätt. Vi måste få bättre kollektivtrafik och framförallt billigare kollektivtrafik så folk har råd att åka. Och det har ju med miljön att göra också. Och sedan så tycker jag då att vi ska satsa på skolor och äldreomsorg och barnomsorg. Ska vi satsa väldigt mycket på i Norrköping. Och vi anser att invandring är ett stort hot, eller flyktinginvandring är ett stort hot mot oss. Både ekonomiskt, politiskt, socialt, kulturellt. Vi har religionsfritt här nu i Sverige. Vi kan ju ta om till exempel koscherslakt då. Vill ju Folkpartiet gå in och motionera om och få det tillåtet. Och det är väldigt plågsamt för djuret. Och vi anser inte att djurplågeri ska medföra vår religions... Tack för att vi har religionsfritt. Vi kan ta Men de som tror på judendomen, ska inte de få fullfölja sin religion, menar du? Jag tycker inte det. För att det är plågsamt. Det är konstaterat att det är plågsamt för djuret. Och vi vill värna om djuren. Vet du vad Sverigedemokraterna är för något? Nej. De vill satsa mer pengar på barnfamiljer och pensionärer och mindre till flyktingar. Vad tycker du om det? Det låter bra, tycker jag. Det var här det började på allvar. Invandrarverket ville göra en flyktingförläggning av ett gammalt vårdhem i Kimsta i Norrköpings kommun. Lokalbefolkningen protesterade vilt
och Kimsta blev riksbekant i klass med Sjöbo för sin flyktingfientlighet. Jag tycker det ska vara slut på våran förbannade gästfrihet i den meningen, va? Det är snyltandet, det ska vara slut på, absolut. I maj förra året ödelades två bostadsbaracker i Kimsta av en anlagd brand. Ingen har dömts för dådet, men nu i sommar ska förläggningen stängas igen. Christer Thelin var ordförande i aktionsgruppen mot Kimstaförläggningen och han är också försteman för Sverigedemokraterna i Norrköping. Har vi inte råd att vara lite snäll mot flyktingar? Ja, det är bara att fråga dagens pensionärer som lever under existensminimum. De får gå till SOS och tigga och be om pengar för att få upp till hyran. Fråga dem om de tycker vi har råd. Vi tycker inte vi har råd med det. Inte i den omfattningen det sker idag i alla fall. Men vi vill givetvis hjälpa, alltså, men då är det på våra villkor utefter vad vi anser att vi har råd med. Mm. Och det ska vara i deras hemländer. Vi vill inte flytta problemen hit som det har blivit nu i Stockholm där kurder och irakier slåss med varandra. Man flyttar problemen hit, det blir ju kravaller här nu istället. Det är inte en bra lösning. Vad är en bra lösning? Ja, vi kan sända mat, filtar, kläder och sånt ner till de katastrofdrabbade länderna istället. För det skulle hjälpa många fler och till en billigare kostnad. Men om ändå folk är förföljda i sina länder och vill därifrån? Ja, då tycker jag först och främst att man ska fly till ett grannland och inte ta sig över halva jordklotet för att komma till Sverige då, bara för att vi har en bättre välfärd. Tror du att många av de som söker sig till Sverige, att de gör det för att de är ute efter vår välfärd bara? Att de egentligen inte är så förföljda som de säger? Ja, jag tror faktiskt det. På grund av att många då har sina släktingar och sånt här. Och de vet hur bra de lever. Och så kommer de då också hit. Ja, här ska vi stå. Om en månad kommer Sverigedemokraterna dela ut flygblad här. Vi säger nej till flyktinginvandringen. Här ska det vara massor av folk. Vi kommer att ta i möte här. Och bland annat så har vi då nej till EG, ja till Europa. Vi vill ha bättre sjukvård i Sverige. Vi vill att de äldre ska få det bra. Vi säger nej till flyktingströmmen till Sverige. Ja, pensionärer och barnfamiljer låter bra. Men flyktingen tycker jag låter dåligt. För att det verkar ju lite udda. Ja, det beror alldeles på vad det är för flyktingar. Ja. Jag måste säga, de som verkligen behöver, de får minst. Men tror du, tycker ni vi har för mycket flyktingar idag? Ja, det skulle jag säkert kunna tro att vi är en hel del som kommit in olagligt, om man så säger. Mm. Tror du att det är risk när man driver en fråga så pass hårt som ni driver invandring och flyktingfrågan, att man drar till sig folk som även är fysiskt våldsamma? Nej, för vi går ut alltså i våra partiprogram och allting och säger att vi tar avstånd ifrån all våld. Vi ska bara jobba på demokratiska och fredliga medel. Ställer man inte upp på det, de är inte välkomna i det här partiet. Och det vet alla om. Så de gör sig inte besvär att komma till oss. Det hoppas jag i alla fall. Men en av partiets talesmän är ju till exempel dömd för ganska obehagliga brott. Jaha, och vadå? Det känner jag inte till. Vem i sådana fall? Anders Klarström har ju varit med om att telefonterrorisera Hagge Geigert. Så. Är han dömd för det? Han har erkänt det. Och så är han dömd för skadegörelse mot syndikalistlokaler och bokcaféer i Göteborg. Mm, då får ju Anders Klarström stå för det. Ja. Det visste inte ni? Nej. Helena, vad tycker du om dödsstraff? Ja, det tror jag nog är bra. Om det nu kan bevisas att brottet är bevisat. Vilka brott är det när man ska tillämpa dödsstraff? Ja, det är ju mord. Men annat, tycker jag. Mord på barn? Ja, på barn. Hur uppstår då grogrunden för detta parti? I aktionsgruppen mot förläggningen i Kimsta fanns den moderata kommunpolitiken Margareta Widell. Hon kallades rasist och fick munkavle från partiet för att hon kritiserat flyktingmottagandet. Men hennes åsikter, säger hon, finns i alla partier. Där går det ju tvärs genom alla partier att vi nog tror att vi behöver ha en annan flykting- och invandrarpolitik i Sverige.
Varför är det inte fler som säger det? Vad tror du? Man vågar ju helt enkelt inte. Där är ju jag ett bra exempel. Jag blev ju nästan utesluten utav mitt parti. I varje fall krävde ungdomarna det. Därför att jag bara ville att vi skulle börja diskutera flyktingpolitiken. Men tror du att det här gör att man ser det som en tabufråga? Skapar det en grogrund och förutsättningar för partier som vill ta upp det här öppet? Jag tror det. Vill inte de etablerade partierna liksom handskas med det, då blir det ju så här. Att kommer det en del småpartier som tar det på som sin programpunkt. Skulle ni kunna tänka er att stödja ett sånt parti? Ja. Ja. Norrköping och Kimsta har flera likheter med Lilla Dals Ed, ett par mil från norska gränsen i Dalsland. Här finns en flyktingförläggning som utsatts för attentat, och Sverigedemokraterna har här en stark lokalförening. Ledande man för Sverigedemokraterna i Ed är Marcus Kock. Det kommer bli som i USA. Nu blandar oss alltihop stort. Det går inte att blanda människor på det viset, för det blir bara slagsmål och oroligheter och ingen tycker samma. Det här rasist är jag inte. Jag har inget emot andra människor, men att det går inte att blanda. Ja, det kostar pengar för det svenska samhället. För oss. Springa omkring här hela dagarna och inte göra något nytt. Vad jobbar du med? Ja, just nu är jag arbetslös, men innan jag blev arbetslös var jag svetsare i 3 år. Hur är du arbetslös då? Vad gör du på dagarna så? Nej, det finns inget att göra. Åker runt på it, tittar på video, tv. Vad tänker du på när du ser de här människorna som är här? Skatter. Våra skatter, pengar. Du tänker inte att vi kanske hjälper dem? Hjälper dem så sitt att de får lite grann lugn och ro i stund, men blir de utvisade så kan vi göra likadant till andra problem. Har ni lärt känna några av de här människorna? Nej. Vad kommer det sig? Nej, de kan inte svenska. Kan du inte engelska då? Nej, det vet jag inte kan. We're writing some papers. We're writing question. We want to have contact with Swedish family, but we're waiting for that, but we not have. No answers? No answers, yes. And what do you think about the young Swedes here? And they say that... For youngs, I think they not have so good... they not mean so good for us, because I don't know. They have him, for instance. Yes, I think many from them. Vi har en kompis här, han har bilen, hans bil exploderar här. Han är här med på natten. Only if you go 10 meters, they say farskalle or something else, or like this. Vad säger du, Marcus? Tror du på dem när de säger att de är politiska flyktingar? Ja, det måste ju vara det. Men du säger att du tror många kommer hit bara för att de vill ha det lugnt och skönt och få bidrag. Och det är nog så det är. Flyktingar och förläggningspersonal i Ed har fått sina bilar förstörda. Flyktingarna terroriseras och hotas. Och i juni försökte någon spränga förläggningen med 2 öppnade gastuber. Ingen har dömts för attentaten. Men Marcus Kock och hans partibröder har hörts om flera av dåden. Och de har även i andra sammanhang gjort sig kända hos den lokala polisen. De är åtalade då för en massa brott som har skett under en längre tid. Och det är då frågan stölder, häleri. De har gjort brott mot flyktingförläggningen i form av att de har hotat invandrare med revolver eller pistolattrapper. Skrämt upp folk. De har... åkt omkring och ropat genom fönsterna och hotat folk från invandrarförläggningen. De har kört upp på trottoarer och jagat folk med bil.
och på alla sätt blandat sig i den här situationen som vi har haft i med invandrarförläggningen. En flyktingvänlig lokaltidning i Ed bombhotades i juni. Och på den utplacerade bombattrappen fann polisen fingeravtryck. De tillhörde Marcus Kock. Det stämmer, jag tillverkar den, en papplåda med lite tejp på. Men att... Varför gjorde du den då? Nej, det var ett... Jag såg på tv om en film och grävde den här bomben. Men den slängde jag bort på industriområdet sen. Sen är det någon annan som har flyttat på den. Varför gör man en bomb? Nej, det var ingen bomb. Det var en låda med lite sladdar på bara. Men varför gjorde du den? Vad skulle den vara till? Den skulle inte vara till någonting särskilt. Gör du ofta sådana saker? Nej. Men kan du förstå till exempel att folk vill visa sitt missnöje på olika sätt? Ja. Men tror ni att det är risk att när man öppet driver frågan om att stoppa flyktinginvandringen, att man då också drar till sig folk som är våldsamma, som kanske är rena rasister? Ja, det finns det väl. Så som vi har haft det om ungdomsgård ända sedan jag gick i mellanstadiet, och det är många år sedan nu. Vi har inte blivit någon ungdomsgård än, och det har alla pengar verkar som de åker på svartskallar. Eller på invandrare. När det gäller trakasserierna mot flyktingförläggningen i Dals-Ed så har polisen hittills inte lyckats fälla någon. En av Sverigedemokraterna har viftat med en luftpistol mot invandrare, flyktingar, men man har inte kunnat styrka att han hade något uppsåt med det, och därför så har han blivit friad. Men Marcus Kock dömdes i förra veckan till skyddstillsyn och dagsböter för flera fall av stöld och häleri. Då vill jag fråga dig, Anders, är Marcus Kock en person som du vill ha in i fullmäktige för ert parti i Dals-Ed? Han står som första namn på er lista där. Jag är inte informerad om det här innan, och jag har inte personligen haft någon kontakt med Marcus Kock. Det är svårt att ha, vi har alltså ungefär 5000 medlemmar över landet. Jag kan orimligen ha kontakt och veta exakt vad var och en gör. Du kan väl svara på frågan istället. Tycker du att det är bra om han kommer in i fullmäktige? Dals-Ed är ju en av de orter där många tror att ni kommer faktiskt få in folk i fullmäktige, för det krävs inte så många, inte mer än 60 röster för att ni ska komma in där. Nej, den här typen av metoder kan naturligtvis inte personer som ska sitta i fullmäktige för ett parti acceptera så att människor använder sig av. Men det är klart, när man har en sån polariserad debatt och sån tryck mot motståndare mot invandringen, då kan det hända att enskilda individer slår till och slår över och gör den här typen av saker. Jag tycker det är fel. Jag vill bara kraftigt markera att jag tar avstånd från såna här metoder idag, så har vi det sagt. Och naturligtvis kommer vi titta på det här, och han kommer knappast att stå som representant i valet. Anna-Lena Lodenius och Stig Larsson tänkte jag presentera nu. För ni har skrivit en bok som kommer ut om ett par veckor och som heter Extremhögern. Det är en kartläggning av höger- och naziströrelser i Sverige och i Europa. Och där hävdar ni faktiskt att Sverigedemokraterna egentligen inte är demokrater. Jo, det är väl en av de saker vi säger. Och för att anknyta till vad Anders har sagt här tidigare, så tycker jag att ni är ett parti som går ut i valet på många ställen, och det är ju också en upplysning som era väljare måste få vad ni egentligen tycker. Och om man då har många, det är ju inte bara du och Marcus Kock utan rätt många andra också, som har dömts för olika brott. Kan du namnge dem? Vi kan prata om er för detta talesman i Malmö, Ulf Ransede. Som avsattes på grund av det, ja. Icke på grund av detta, så vitt jag vet, men han så dömdes... Så du vet, du blir insatt i det än vad vi själva är. Hur som helst, han dömdes flera gånger för misshandel. Och han kan inte avsatt efter alla gånger, om jag är rätt informerad. Nej, men han är avsatt en gång, man behöver inte avsätta människor med. Och sen har hon ju också några stycken medlemmar i Mariestad som har erkänt ett bombdåd mot en skola. Det har vi kollat upp, de var icke-medlemmar. Ja, så är det saken utagerad. Men du, en principiell fråga som också tas upp i reportaget här. Det måste ju vara ett stort bekymmer för er detta, att ni uppenbarligen drar till er personer som du som partiledare måste ta avstånd ifrån. Ja, allvarligt talat. Gör en noggrann kontroll av etablerade partier också. Du kommer att finna att det är förvånad. Om dig, och nej, det är du som har chansen att tala om ditt parti. Ja, och jag vill säga så här, att vi är inte förvånade över att ett program med den här vändningen har kommit 5 månader innan valet. Eftersom man vill skapa skendebatter och gå bort från sakfrågorna och den politiska diskussion som man tycker är väldigt otrevlig. Är det en skendebatt om dina främsta företrädare som söker in som fullmäktigeledamöter, om de är brottslingar eller inte? Det är ingen, för det första är det inte några främsta företrädare i det här fallet som du talar om. Det har varit
någon enstaka. Ni har hittat en person och det är väldigt beklagligt, och jag kan väl säga i och för sig att jag är tacksam att ni hittat upp det här, för att ni vill inte ha folk. Jag har blivit dömd för ungdomsförseelser i, kan man säga, som jag tar avstånd ifrån idag, i ett uppjagat tillstånd när man dessutom hade druckit lite grann, som naturligtvis var tråkigt, va? Men man måste se det med bakgrund av den hetsiga och polariserade stämning som har skapats av bland annat det etablissemang som förtrycker människor med sådana åsikter som vi har idag faktiskt, för det är sanningen. Anna-Lena, när man träffar de här ungdomarna i Norrköping så får man ju en känsla av att de i alla fall inte har någon kontakt med antidemokratiska. De har ett antal ganska vardagliga krav som de för fram. Och jag tror att mycket av det som ni står för också är sånt som många vanliga människor kan tycka är intressant. Många kanske är kritiska till invandringspolitiken och känner att andra partier inte tar upp det. Vad man då inte vet, det är hela ert partiprogram. Och där tycker jag att det finns en mängd punkter som inte går fram så tydligt. Om vi tar det här med invandringspolitik. Att ni vill till exempel skicka tillbaka alla invandrare som bor här redan. Det är ju helt fel. Var har du läst det någonstans? Står i partiprogrammet. Repatriering. Det är ju det som fan läser Bibeln själv. Nej, det står inte att vi vill återsända alla invandrare naturligtvis. Många invandrare som kom som arbetskraft på 60-talet har varit en tillgång för Sverige. Det ska man inte glömma bort. Men när vi har den massinvandringspolitiken... Kanske kan vänta dig svar. Vi kan väl läsa innan till. Sverigedemokraterna anser att Sverige måste kraftigt begränsa invandringen samt verka för återflyttning av invandrare av utomeuropeisk härkomst. Ja, verka för återflyttning. Det innebär dels att vi vill skapa ett bidrag där vi kan uppmuntra sådana som har fått lugnare tillstånd i sina hemländer att kunna stå rot, slå upp från Sverige och kunna återvända, men det är ju på frivilligheten baserat. Sen gäller grova våldsförbrytare och sådana som har bluffat sin landet rent ut sagt. Där vill vi se över politiken på ett helt annat sätt, och det är de vi talar om. Det hörde man alltså att du har hårdragit en formulering i vanlig ordning. Målet är ju att samtliga ska återvända i repatriering. Nej, det är inte naturligtvis. Och det har du sagt vid tidigare tillfällen. Vi har faktiskt invandrare i partiet som inte arbetar för sin egen återflyttning. Men Anna-Lena, anser du att man kan kräva stopp för invandring, ökad invandring, eller så rättare sagt stopp för invandring utan att för den skulle vara antidemokrat och rasist? Det menar jag definitivt att man kan. Inte stopp för invandringen kanske, men man kan ju kritisera invandringspolitiken på olika grunder. Och det som är sorgligt är ju att ett oseriöst parti som Sverigedemokraterna kan vinna poäng på att inte andra partier så att säga fångar upp de här tendenserna i samhället. Ja, därför att det finns ju alldeles uppenbart en ökande främlingsfientlighet, och den kan bland annat illustreras med statistik över attentat mot flyktingförläggningar. Och det här gäller då bara under 1990. Och det är en stor mängd attentat, och bakom de här olika orterna vi ser så är det många oerhört obehagliga händelser. En familj får fly ut ur ett brinnande rum, hals över huvud, ett hus brinner ner, vi har sprängladdningar i bilar. Det är ett under att ingen dog under något av de här attentaten. Mm. Och av de här nämnda 42 under 1990 så är 30 fortfarande ouppklarade eller nedlagda polisutredningar. Ann-Kristin Fösker, dig såg vi tidigare i ett reportage. Det var du som fick ditt hus nersprayat hemma i Enköping där du är politiker för Folkpartiet. Ditt fall har nu gått till åtal och du kan vara nöjd med det. Men vad säger du om detta att det är ett så stort antal attentat mot flyktingförläggningar som inte når någon lösning? Ja, jag tycker det är skrämmande, därför att jag anser att det här kan man inte bara bortförklara med pojksträck. Och jag tycker alltså att jag känner hur det kokar i mig när Anders försöker att framstå som någon rumsren politiker här. Jag tycker det är helt otroligt när jag själv bara har ögnat igenom det här programmet. Sen ska man försöka nu då att göra lite make-up på det. Jag tycker att det finns mycket man kan vara kritisk till i flyktingpolitiken som förs idag. Och att man måste lyfta upp det och våga debattera om det. Men att på något sätt gå ut med en sån här, nej. Försök inte framstå som någon rumsren politiker. Men Ann-Kristin, menar du att det är delar i den förda flyktingpolitiken som har spett på den främlingsfientlighet som lockar människor bland annat till Sverigedemokraterna? Ja, det tror jag. Att det kan finnas många delar i den svenska flyktingpolitiken som tyvärr kan göra så att människor då söker sig till sina enkla, billiga lösningar. Därför att det är ju, jag har själv stuckit ut hakan och kritiserat en del av det som Invandrarverket har gjort. Som jag upplever som rena provokationer. Och jag har själv diskuterat det med bland annat Kristina Rogestam som då är generaldirektör för Invandrarverket. Vad är det framförallt du vänder emot i flyktingpolitiken? Ja, jag tycker... 1989 var ju då ett år när vi hade, då var det rörigt ute på förläggningarna och det var många som sökte skydd i Sverige.
man fick ta till okonventionella lösningar och det måste man vara beredd på ett sådant läge. Men att då söka sig och till exempel ta till, som man har gjort i en del småstäder, bland annat i Enköping, ta då Stadshotellet som är då alltså ligger mitt i kommunen vid torget och gör om det då till en sluss. Man kör helt över kommunen där helt och hållet en affär mellan Invandrarverket och dess ägare. Jag fick då höra om det, gick in och försökte aktivt skaffa fram andra platser som då skulle ligga mera utkanten. Det skulle vara bättre för flyktingarna först och främst, mera humanitärt för dem. Men där Invandrarverket helt klart bara kör över kommunen och gör om då Stadshotellet. De har gjort samma sak i Norrtälje och det här väcker ju oerhörda aggressioner hos människor. Jag försvarar inte deras aggressioner, för de vänder dem sen dessutom fel. Man riktar det då emot flyktingarna, men det är ju inte de som ringer och beställer de här rummen. Man måste ju rikta det med konstruktiv kritik emot de som sitter och styr. Och men är det inte då ni i de etablerade partierna som har misslyckats med att föra den här politiken på ett vettigt sätt? Ja, är det inte här ett uttryck för att folk har tappat förtroende för de etablerade partierna? Jo, och jag vill påstå faktiskt att vi från Folkpartiet har ju gått ut och till exempel kritiserat delar i den flyktingpolitiken som är idag. Att man inte får arbeta under tiden man väntar på ett uppehållstillstånd. Man får alltså inte arbeta då. Då begår man ett brott om man gör det som flykting. Det vill vi ändra på. Likadant det här förut, och jag vet ju Sverigedemokraterna har varit väldigt duktiga på att sprida flygblad med falska siffror om vilka enorma pengar flyktingarna får när de kommer hit. Vi har själva varit kritiska till att man har fått då tidigare ett så kallat hemutrustningsbidrag för att då rusta upp lägenheter. Där har Folkpartiet motionerat då och det har nu blivit ändring sedan årsskiftet. Så nu får man inte längre det här hemutrustningsbidraget, utan det är ett lån. Och det tror jag då att sådana saker, det är ju mera, det kan svenska folket acceptera. För det är det själva, behöver de också ta lån om de ska till exempel möblera upp en lägenhet. Kan du svara kort på frågan, är det i första hand ekonomiska motiv som gör att ni kräver en kraftigt minskad invandring? Det är ett viktigt motiv, det var inte falska siffror och den ändringen som har kommit till stånd hade inte kommit till stånd om inte vi i demokratins namn hade upplyst folk om vad som överhuvudtaget hände. För det har inte ni som, försöker inte framstå som att Folkpartiet är rumsrena nu, för att ni bryr er inte om att informera folk innan vi gick ut med här vad det kostade att det ens fanns, och det gjorde inget etablerat parti. Det kanske inte är någon idé att vi ägnar oss åt sifferexercis, men är det i första hand ett ekonomiskt motiv till er inställning till? Det är ett av flera viktiga skäl till att vi motsätter oss den här invandringspolitiken. Det finns andra skäl som vi lägger som är ungefär lika viktiga, skulle jag vilja säga. Får jag komma in där? Därför att när jag läste ett urklipp i en tidning om dig, där du då bland annat är väldigt kritisk till exempel till den ökade brottsligheten som man då skyller på bland annat invandringen. Mm. Du tycker också det är en fara med att man får ett mångkulturellt samhälle. Mm. Och där tycker jag då precis tvärt emot. Va? Jag tror alltså det är berikande för Sverige om man får in flera kulturer. Va? Det kan vara ett berikande. Det här med brottsligheten, ja, det tycker jag närmast är som ett hån när jag själv ser då vilka du har som ställer upp och ska representera ditt parti. Och du själv till exempel. Mm, du tycker det är ett hån. Det är intressant. Jag har gjort ett flygblad där vi konkret går ut och beskriver mördare, våldtäktsmän och så vidare som får stanna i Sverige. Sen sitter du och kallar att det är ett hån för att jag i ungdomsdagar kanske råkat vara på fyllan och slängt en tegelsten med en ruta. Det var fel naturligtvis, men försök se lite nyansera på saker och ting, det tycker jag. Det här med andra skäl till att vilja stoppa invandringen då, pratar du om. Och då funderar jag på om det är det här att svenska kanske egentligen är så mycket bättre än andra människor. Jag läser ur ett intern material som jag har fått på olika vägar. Och här står det till exempel, det är citatet av Gunnar Prawitz som var ställföreträdande partiledare i nazistparti under kriget i Sverige. Svenskt är mod och tapperhet i striden. Osvenskt är feghet och list i striden. Svenskt är ädelmod mot den slagen fiende. Osvenskt är långsint förföljelse och hämnd mot den besegrade. Och så vidare. Mm. Vi måste gå vidare här därför att vi har ett reportage från Tyskland. Främlingsfientligheten i Tyskland har nämligen lett till att nynazisterna där på senare år börjat visa sig och agera allt mer öppet. Vi ser bilderna i nyhetsprogrammen. Det här är från Magdeburg i lördags då man firade Hitlers födelsedag. Inte minst gäller det här ökade intresset för nazisterna i östra Tyskland, det gamla DDR. Dels är det förstås gamla nazister som inte vågade visa sig under den kommunistiska regimen. Men det går också att känna igen mönstret från 30-talet när nu nynazisterna rekryterar ungdomar, framförallt där arbetslösheten är skyhög och bara ökar.
Vi ska visa ett reportage gjort av en tysk frilansjournalist som under 1,5 års tid följde och dokumenterade den största nynazistiska gruppen i Tyskland. Aber wenn ihr solche Scheiße veranstalten wollt, dann macht auch daheim, wo ihr kommt, nicht hier. Weil die Leute das hier nicht wollen. Okay? Das ist nicht ganz deutsch. Das können wir machen, wie ihr wollt, aber. Das haben wir uns von niemandem. Das haben wir uns nirgendwo. Ja, okay, das war dann nicht beschweren, wenn die Leute hier aufregen. Wenn die Leute das hier nicht wollen. Ja, okay. Ja, schön. Nur eins ist fest: die Leute haben hier Angst vor euch. Dagen då två tyska stater blev en. En dag i glädjens tecken på många håll i Tyskland. Men inte här. Stamkunderna på den lilla östtyska stans pub har sett spöken. Individer som officiellt aldrig existerade i det gamla Östtyskland. Unsere westlichen Freunde in Anführungsstriche. Ich spreche hier das Zitat von Kohl. Kohl, seine Freunde sind nicht unsere Freunde. Und Freunde, wir haben nur Feinde. Nur wir selbst sind stark, der deutsche Film und das deutsche Volk. Und diese Wiedervereinigung ist eine Teilvereinigung jenseits unserer Freunde, die geknetteten Schlesien, Ostpreußen. Komme, wir werden nicht erholen, bis Deutschland deutsch ist, bis ein Deutscher das Haupt erheben kann. Und ich bedanke mich an Kaiser Sieg, Heilbronne. En affisch av Hitler och den tyska rikskrigsflaggan på hedersplats. Ett nynazistiskt möte. Det är skälet till oron på puben. Nazismen har återigen slagit rot i den lilla östtyska stan. Nynazisterna firar av säkerhetsskäl i en liten sluten grupp. Omkring 25 utvalda och deras lokala ledare. Men en av deltagarna är från absolut toppnivå. Und damit diese Demokraten und Parlaments- und Parteienherrschaft mit Zustimmung, ja mit Begeisterung des Volkes weggefegt worden ist. Das Michael Kühnen, ledare för den så kallade rörelsen, en organisation som rymmer ett antal olika nynazistiska organisationer och partier. Bland andra en förbjuden organisation med uppgift att återupprätta Hitlers parti, NSDAP. En annan av deltagarna på mötet är intressant. Han säger att han kom dit av en slump, är polis till yrket och att han egentligen är medlem av det större, mer respektabla högerpartiet, Republikanerna. Han tror att mannen som filmar mötet också är en nynazist och visar därför öppet sin uppskattning av det som sägs på mötet. Du hast nicht deine Meinung. Nein, du hast aber geklatscht hier. Ja, also wenn du geklatscht hast, ist auch der Meinung, okay? Wir wollten alles, aber euch wollten wir nicht. Was? Euch wollten wir nicht. Und ich meine, das ist meine Meinung, aber ich glaube, ich spreche für einen Großteil unserer ehemaligen DDR-Bevölkerung. 300 000 på gatorna, den största demonstrationen i DDRs 40-åriga historia. Drygt ett år sedan. Demonstrationerna i Leipzig och Dresden blir början till slutet för den kommunistiska regimen i DDR och starten för återföreningen av Tyskland. Här gick minst 4 000 människor ut på gatorna för att ropa ut sin protest. Polisen satt in vattenkanoner för att skingra folkmassan. Demonstrationer rapporteras också ifrån andra håll, från Potsdam, från Dresden. En tid senare, i oktober 1990, är platsen densamma, staden Dresden. Demonstrationer igen, men den här gången skyddas demonstranterna av polisen. Appellerna, budskapen och kraven är inte de samma som för ett år sedan. Kühnen och hans nynazistiska rörelse har mobiliserat sympatisörerna i Dresden till en marsch. En vanlig stödtrupp, skinheadsen, är inte med. De flesta av dem föredrog dagens fotbollsmatch. Bara de mest hängivna och hårdföra i Dresden är med. De är nästan 500 stycken. Wahnsinn ist sowas.
die jungen Menschen, die hier aufgewachsen sind, wie können die bloß so irre sein und solche Zeug reden? Ich begreife das nicht. Deutschland in Deutschland, Ausländer raus! Tyskland och tyskarna, utlänningar ut och krossa kommunismen. Alla välkända slogans i sådana här sammanhang. Men ett slagord leder till själva kärnan i nazistisk ideologi. Ein Jude jetzt ist derjenige, der ein Volk ausbeutet. Total. Der wird als Jude bezeichnet. Die oben an der Spitze sind für mich alles die Juden. Weil die besitzen das Kapital. Alle Juden schimpfen über Nationalsozialisten, schimpfen über Deutschland und was weiß ich noch alles. Da bestimmt das gar nicht. En ölhall i Cottbus, nära gränsen till Polen i det gamla Östtyskland. Den nynazistiska kamratföreningen har ett av sina vanliga möten. Kameradschaften, kamratföreningar som den här finns i varje större tysk stad. Varje vecka i varje stad hålls möten ungefär som det här. Teil des Liedes heißt Nieder mit der Judentyrannei. Was würdest du sagen, wenn du feststellen würdest, da ist ein jüdisches Blut in deinen Adern? Also wenn ich wirklich innerhalb mir sagen würde, ich wäre ein Jude, also ich glaube, ich würde einen Hals umdrehen, Leute. Weil ich genau weiß, in meinen Adern läuft deutsches Blut. Kennst du Juden? Tja. Ich kenne persönlich einen Juden, ja. Der wohnt 100 Meter weiter. Und hast du mit dem schlechte Erfahrungen gemacht? Mit dem habe ich noch nicht schlechte Erfahrungen gemacht. Du hast schlechte Erfahrungen gemacht. Also, du kannst nicht behaupten, also, er hat du mich ganz persönlich da schon die Erfahrung hast, dass du sagst, ja, ich weiß und ich... Er hat mich persönlich nicht angegriffen oder nicht angesprochen, das Beste, was wir brauchen. Aber man hat genug Schwierigkeiten. Mir wurde erklärt, 6 Millionen Juden wohnen vergast. Ich selber habe es von mir aus selber nie geglaubt. Woher hast du deine Informationen über die Juden? Ja, ich meine, man hat mir genug erzählt. Gaskamrarna fanns aldrig och förintelsen är en lögn. Ja, det är inte bara på ölhallen i Cottbus man kan få höra sånt. De unga nazisterna söker stöd hos Institutet för historisk översyn. Det är en sammanslutning av så kallade historiker och vetenskapsmän som har sitt huvudkontor i Kalifornien. Men medarbetarna och skrifterna man publicerar är spridda över stora delar av världen. Till exempel bor mannen bakom en av de populärare tidskrifterna i Danmark. Han är tysk och efterlyst av tyska myndigheter. Han heter Thies Christoffersen och tjänstgjorde som SS-officer i Auschwitz. Boken han skrev heter Auschwitz-lögnen. I den förnekar Christoffersen att det skulle förekommit något massmördande och beskriver istället Auschwitz som något av ett sommarläger för scouter. Christoffersens kamrater och trogna läsekrets i Tyskland känner vi redan. Diese von denen der ens gesprochen wird, das werden und das müssen wir sein. Hell! Kühnen für Deutschland! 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 Ja, man kan tro att det är ett eko ur det förgångna, men det här var faktiskt från i höstas i oktober i Tyskland. Stig Larsson, det är du som har skrivit den delen i boken vi talat om som handlar om den internationella utvecklingen. Är det tillåtet överhuvudtaget för nazister att demonstrera öppet i Tyskland? Nej, det är förbjudet i lagen i Tyskland att försöka reorganisera gamla nazistpartiet.
Hur kan de få vara ute på gatorna så här? Vi har ju sett det här och i nyhetsprogrammen de sista veckorna. Ja, sanningen är väl den att den lagparagrafen fungerar som en pappersparagraf. Mm. Åtminstone numera. Många trodde ju att den så kallade Nürnbergprocessen efter andra världskriget innebar det definitiva slutet för nazismen och nationalsocialismen som politisk ideologi. Det var ju då några av Tysklands främsta nazistledare dömdes till döden för sina ohyggliga brott mot judarna. Och i Italien är det kanske den här bilden av den avrättade diktatorn Benito Mussolini som på motsvarande sätt symboliserat fascismens undergång. Men det är en bild som inte berättar hela sanningen. För redan innan Mussolini försvann fanns en noggrann strategi för fascismens överlevnad och framtid, och inte bara i Italien. En av de första kontakterna knöts med Sverige faktiskt, och Malmö, där den kände svenske fascisten Per Engdahl fanns. Men här tog det sig inte så särskilt bra. Det var alltså Malmö Internationalen som bildades i början på 50-talet, och den fungerade väl så att den försökte återknyta kontakterna mellan de olika övervintrande fascistpartierna i Europa. Och det lyckades de med. Men den blev aldrig någon stor framgång. I Italien finns ju partiet, fascistpartiet, i parlamentet. Och där röstar i varje val mellan 2-3 miljoner italienare på fascisterna. Men de är ju ändå ensamma i Italien om att ha haft ett sådant parti i sitt parlament. Ja, de har varit ensamma under en lång period. Men det har börjat förändras väldigt starkt på 80-talet när Front National i Frankrike och republikanerna i Tyskland har vuxit fram. Jean-Marie Le Pen fick till exempel 4,4 miljoner röster i presidentvalet 1989. Mm. Och även i Tyskland? I Tyskland har de tagit drygt 2 miljoner röster för att komma in i Europaparlamentet. Och i Europaparlamentet så samverkar de här partierna. Vad betyder det? Ja, det betyder att man lägger upp en gemensam strategi. Man kopplar samman sin politik över gränserna igen. De här partierna, de underkastar sig ju de demokratiska reglerna och de tar avstånd ifrån våld och rasism. Ja, det gör man. Man tar avstånd från våld och rasism, men sanningen är en helt annan. I Italien till exempel, det är väl det tydligaste exemplet på kopplingen mellan de etablerade parlamentariska fascistpartierna å ena sidan och en underjordisk terroriströrelse å andra sidan. Det finns ju några uppmärksammade terrordåd som kopplats till extremhögern. Till exempel i Bologna 1980 då järnvägsstationen sprängdes och 90 personer dödades och flera hundra skadades svårt. Samma år i München vid den återkommande oktoberfesten dödade en bomb 15 människor och skadade 300. Och också 1980 kastades en bomb utanför synagogan i Paris också med döda och skadade. Vad var den gemensamma nämnaren för de här attentaten? Den gemensamma nämnaren att det har varit en högerextremistisk terror som har drabbat Europa väldigt hårt under framförallt från 60-talet och framåt. Nu på senare år har de här mest spektakulära våldsdåden har minskat i antal för att istället ersättas med mera som kallar organiserat vardagsvåld. Det vill säga sprängningar och attentat mot flyktingförläggningar, misshandel på gatorna, mot attacker mot bostäder och så vidare. Och de här attackerna mot flyktingförläggningar till exempel är inte bara i Sverige alltså, utan det... Det går igen i hela Europa. Det började nere i Europa och har först nu sedan 1989 kommit till Sverige. Mm. Klockan är nästan 9 så det är slut härmed med vårt program. Och jag ber att tacka er allihopa för att ni kom hit. Nästa onsdag är det den 1 maj och då blir det 20.00 igen.